Tja allihopa! Idag så har jag ett nytt textpack som heter LB Photorealism 64-bit. Och jag tycker att det ser awesome ut faktiskt. Så att ni vet. Seeds fick jag inget. Okej. Så jag får ingen vete. Jo, det fick jag. Okej, för jag har aldrig använt det här, så jag vet inte riktigt hur grejerna ser ut. Men... ja, nu börjar jag laga. Sluta. Okej, så ser det ut. Det här är konstigt nog fönstren. Jag vet inte. Ser helt konstigt ut. Ah, ja, men jag tycker att det är coolt det här texturepacket också. Men ni får gärna säga och skriva om ni tycker att jag inte ska ha det här. Och just det, jag skulle ha varit nere i minen. Men det glömde jag, så att vi kör bara, tänkte jag. Så i alla fall. Jag tror att vi kan behöva lite trä med oss. Lite sånt där kan vi smälta, tycker jag. Så i det här avsnittet så ska vi mina. Ska vi se vad jag behöver. String. Vad är det? Jag hör en zombie. Jag hör en zombie ganska såklart. Oh shit! Well, hello! Du var ju snygg. Väldigt. Ja, det här textureverket tycker jag ser väldigt coolt ut. Det ser ganska verkligt ut på något sätt. Tycker jag. Vattnet ser underbart ut. Gräset, trästammarna. Huset, alltså jag tycker att det ser ganska coolt ut. Men jag vet inte vad ni tycker. Ni kanske tycker att det ser hemskt ut. Så då kan jag ändra. Jag tycker att det ser ganska skönt ut så här. Och där försvann min... yxa. Så heter det. Men i alla fall. Så... jag vet inte varför jag tänkte gå dit. Ja, jag går ner här i minen då. Så... minar vi lite. Jag har typ ingen matsak. Nu ska vi se. Ska vi leta efter lite fina material här då. Se om vi kan hitta några diamonds eller liksom ja, fina material helt enkelt. Jag tycker att det här texturepacket ser coolt ut. Jag brukar inte, själv brukar jag faktiskt inte kolla på så många Let's Playare som har texturepacks, men jag vet inte vad ni tycker. Alltså, om ni tycker att jag ska ha det här så får ni gärna skriva det liksom. Eller om, alltså, ni får bestämma vad jag ska ha. Jag kommer gå efter er att jag tycker att alla ser snygga ut. Så att, ja. Ni kanske inte ens vill att jag ska ha hårda texturepacks. Ni kanske vill att jag ska ha såna här vanliga texturepacks. Som är typ, som inte är HD alltså. Jag vet inte, jag tycker i alla fall att det är mycket snyggare med HD, men ni kanske tycker något annat. Jag vet inte. Och jag rekordar, jag fixar frappinställningar så att så här widget capture settings, den är på 60 fps. Och då ser det mycket skönare ut när man spelar, det ser så här mycket bättre ut. Jag vet inte om kvaliteten blir bättre eller sämre, men jag tror att den ser helt okej ut faktiskt. Jag vet att mitt fraps, alltså jag får inte den bästa upplösningen på videosarna. Och det är för att jag använder liksom inte någon sånt här som Sony Vegas eller Premiere eller liksom någon sånt där program. För att ja, jag tycker att det känns liksom, jag vet inte, lite waste of, inte waste of money, men liksom det, jag tycker inte att det är så nödvändigt. Jag gör det här bara för att jag tycker att det är kul och så att ja. Och nu håller jag på att redigera mitt förra avsnitt. Så att jag spelar liksom in. Oh, nice! Men jag spelar liksom in ett avsnitt. Eller jag spelar in fyra avsnitt på ja, den tiden som ja, den tiden som de här videoklippen blir sammanlagt. Jag hoppas jag inte har någon penis här. Nej, bra. Ska jag göra en säkerhetssak. Jag känner mig lite rädd där, faktiskt. Jag vill... oh, guld, eller? Kan det vara guld? Ja, oh, det här texturepacket ser CP ut. Är jag på nivå 9?
Jag borde nog inte gå längre ner. Är det kol? Japp. Perfekt. Jag tycker att kolen ser ganska konstigt ut. Eller den ser inte konstigt ut, men man märker inte den så ofta. Eller i alla fall jag brukar inte. Alltså snälla. Drain. Apropå drain. Jag kommer nog ladda upp lite LOL och sånt. Lite mer. Jag har bara laddat upp en video och jag har spelat in ungefär 4 videos. Så att ja, det har varit ganska besvärligt för mig att ladda upp det. Så att man måste gå efter liksom... Oj, lagga till. Man måste gå efter liksom tid. För att annars så tar det hur lång tid som helst för mig. Det är så stora filer så att det finns inte. Så att, ja. Men... och det där, just det där är guld. Det ska jag inte hacka med en sån här skit. Ja, det här var ju inte den bästa världen då. Eftersom att vi hittar inga material här. Så att jag vet inte om vi ska... ha den här världen faktiskt. Jag tycker att... jag tycker att den inte är så jättenice. Så, nu är jag tillbaka. Det blev något strul med mitt fraps. Det bara slutade att svara och sen kunde jag inte spela in Minecraft med det. Jag vet inte vad som hände, men ja, nu har jag DXstore och använder DXstore istället. Jag vet, ja. Så att i alla fall, jag vet att ni inte förstår att det var en paus där. För att det är liksom... ja, jag vet hur det är, alltså man säger jag kommer tillbaka strax och så direkt liksom så här. Så att det är liksom, det blir konstigt, men i alla fall, jag har, kanske inte märks, men jag hade världens problem nu med fraps. Det är bara krascha. Så att jag kommer redigera den här videon och sätta ihop den delarna så att det inte blir något konstigt. Jag tror att man har 2 inspelningsprogram. Ett reserv i sådana fall. Men förut hade jag problem med DXstory så att jag kunde inte rekorda. Så att, för att det laggade sönder. Men i alla fall. 3 minuter kvar på videon. 2 minuter är det nu. Men i alla fall. Så att vi fortsätter mina här. Och ja. Så vi får se. Ja, videokvaliteten kanske blir lite annorlunda nu. Eftersom att jag spelar in med DXstory. Men det kanske inte gör något för jag vet inte. Jag pratar ganska snabbt, jag vet det, men... vad är det här då? Redstone! Som man inte kan hacka än. Så man, kan man inte ta lite diamonds? Det skulle vara så trevligt. Är det iron? Yes, it is! Okej. Perfekt. Jag älskar iron, det är så himla bra. Så nu har vi lite iron och nu kan vi... gå tillbaka och bygga klart våran farm. Så jag kommer nog fortsätta att rekorda med DXstory för att Fraps crashar ju som sagt. Så att ja, snart kommer det där äckliga ljudet. Så att ni vet det. Ja. Så vi går bara upp här. Och jag hatar att jag inte har trappor för att då försvinner. Ni ser det där brödsaken där nere vid... ja, där jag har håller på att göra någonting med den där gula saken där. Där ovanför så är det bröd. Och den går ner liksom när man hoppar och så. Så att det är irriterande. Nu ska vi se här. I alla fall. Så 2 stycken kolbitar in där då. Och sen så ska vi fortsätta på våra farm. Jag kan inte göra något än. Jo, vänta. Jag kan göra en... shear. Alltid bra. Ska vi se. En. Där kom det. Okej. Okay. Så den här videon är väl ungefär 10 minuter nu i sådana fall om jag beräknar rätt. Så att jag redigerar den här. Och så då kommer det vara som en vanlig video. Så att, ja. Då kommer regnet också. Så att jag kommer liksom inte... fan vad snyggt regn det är. Kolla. Kan det bli verkligare? Det ser verkligen ut som regn. Jag älskar det texture packet. Så himla awesome. Så att i alla fall.
Ni får väl ha det så bra. Nej, jag ska. Men ni får väl ha det så bra så att... Ja, tills vidare. Tills nästa videoklipp så att... Ja. Så vi ses i nästa video. Hej då!